Vi står utanför Älvstrandshallen och ska snart in och kommentera den viktiga matchen mellan Hips och Surahammar. Det var en målrik match och många chanser för bägge lagen. Hips var starka offensivt, men tyvärr så föll de på ett svagt defensivt spel och därför drog Surahammar det längsta strået och tog hem segern. Hips ligger nu 10 i serien med 9 poäng. Välkommen till innebandystudions eftersnack angående matchen mot Surahammar. Med oss i studion har vi Daniel och Niklas. Vad visste ni om Surahammar innan matchen? Vi visste att Sura var ett lag som har en tight defensiv, som är kontringsskickliga. Och att de har ett lag som till stor del också är duktiga på att hålla bollen bakom mål, hålla långa anfall. De har varierat sitt spel ganska ordentligt, men har inga riktiga enskilda spelare som sticker ut väldigt mycket, utan ett duktigt kollektiv och framförallt en stark defensiv. Fick ni igenom den taktik som ni har pratat om innan matchen? Nej, det kan jag inte tycka att vi fick riktigt. Vi kände att vi hade kontroll, men i vissa avgörande lägen, framförallt i försvarsspelet, så tycker jag att vi missar för grovt, framförallt runt eget mål. Vi släpper ändå in 8 av 10 mål ifrån egen målgård, och det är alldeles för dåligt. Vi tar inte överhuvudtaget kampen runt kassen, och det var även någonting som vi pratade om under matchen, och vi klarar ändå inte att rätta till de detaljerna, så att jag kan inte tycka att vi följer gameplan, det gör vi inte. Daniel, varför tror du det är tungt? Ja du, det är som Niklas sa, att gameplanen följde vi kanske inte defensivt som vi hade hoppats och trott att vi skulle göra då. 10 mål i bakom, det är jobbigt att vinna en match då. 8 mål som vi gör, det är ju bra. Framåt tycker jag vi gör en bra match. Det är synd att det ska falla på att vi missar sådana misser som vi gör på samma sätt 8 gånger i en match. Vad kan ni göra bättre i nästa match? Ja, det är ju att se till att täppa igen framför mål och äga vårt slott, så att säga. Och det är ju, för det är ju väldigt jobbigt att släppa in mål där. För det är lätt att göra mål där, och därför ska man ju se till att verkligen ha koll på den zonen. Vad tycker du om din egen insats? Ja, det var väl okej. Inte så mycket mer eller mindre, men ja, okej. Pass som en beskrivning på min insats. Niklas, vad har du för intryck av laget än så länge? Vårt eget? Ja. Ungefär som förväntat. Mycket sköna karaktärer, ett jätteutvecklingsbart gäng såklart. Mycket unga killar, ett par stycken nya från i fjol. Vissa nya killar som man bygger på, som Daniel till exempel, för flera år framöver. Och det blir ju många spelare nya roller för varje år. Så att jag tycker att vi har gjort bra ifrån oss. Folk har tagit det initiativet de ska de allra flesta gånger. Och vi har fortfarande jättemycket mer att få ut av truppen. Man ska komma ihåg att ett så ungt gäng kan man inte förvänta sig ska gå som bäst nu innan jul. Utan det kommer se bättre och bättre ut från match till match. Redan nu till torsdagen som kommer här mot Skatcher, så kan jag garantera att allihopa har lärt sig en läxa. Vi kommer göra en mycket, mycket bättre insats. Till exempel framför eget mål då, som Daniel beskriver. Och de små stegen tar vi vecka för vecka. Och det är jävligt kul att jobba med ett gäng som brinner fört, som vill mycket. Tack så mycket. Tack själva. Tack. Det var allt för den här gången. Håll utkik efter fler avsnitt av Innebandystudion.